Studio Allsvenskan är tillbaka med veckans andra avsnitt och tillsammans med panelen återfinns gästen Martin Rauschenberg i studion på Nyheter 24. I avsnittet är det stort fokus på Rauschenberg som spelare, men även Brommapojkarna och deras säsongsmål diskuteras. Brommapojkarna spelade senast i Allsvenskan säsongen 2014. En säsong som antagligen inte kommer att gå till historien. Säsongen 2014 var nämligen ingen höjdare för BP då man enbart lyckades att plocka 12 poäng. Säsongen skulle därför med stor sannolikhet kunna kvala in som Brommapojkarnas sämsta säsong någonsin i Allsvenskan. Året därpå 2015 trillade man även ur Superettan och fick därför starta om på nytt i Division 1. Men när man nu lyckats ta klivet tillbaka till Allsvenskan så hoppas man kunna göra sina bästa säsong någonsin och sportchef Daniel Majstorovic har en plan för hur laget ska lyckas med detta. Visionerna från Daniel Majstorovic är väldigt tydliga, men när jag skrev på så var inte tränaren presenterat, så självklart har visionen blivit ännu mer tydlig nu när Louise Pimentat skrev på, säger Martin i veckans Studio Allsvenskan och fortsätter. Louise har en tydlig vision som är att BP ska göra sin bästa säsong i Allsvenskan någonsin. Men sen gäller det såklart att vi är realistiska, det gäller att vi först och främst etablerar oss i Allsvenskan och klarar oss kvar. I spelaren ovan kan du höra när Martin Rauschenberg berättar för panelen om Brommapojkarnas plan den kommande säsongen. I studion hittar vi programledare Marcus Biro, chefredaktör Henrik Eriksson, sportjournalisten Filip Dom Giorgio samt veckans gäst Martin Rauschenberg. Vill du se hela avsnittet så hittar du det här. Studio Allsvenskan finns även som podcast. Lyssnar du hellre via Ökast så hittar du det här. Du kanske även är intresserad av Martin Rauschenberg. I Danmark dricker man öl i omklädningsrummet. Malmös dominans bra för svensk fotboll. Marcus Biro, AIK är allas antagonist. Jag älskar det.